Sista bilden var lite medveten härifrån. Ni såg att det var en tom bild, det fanns ingen orkester, och vi har alltså då gjort ett undantag idag och gjort någonting som heter Singback. Och jag tänkte tala lite grann med er om det. Varför är utvecklingen den att det blir mer och mer singback och playback när det gäller artisteri? Det tror jag inte. Det är snarare så att man vill presentera vad det är man har gjort egentligen. Vissa saker är väldigt svårt att göra rättvisa om man har, hur bra killarna än är som sitter här, så är, om det inte är något flygel på plattan, om det inte är någon kontrabas så att säga, då blir det svårt att göra om det så att man det är så bra som man vill ha det. Man måste acceptera att grammofonskivan av idag är ett eget medium. Det är inte som för 40 år sedan att man står och sjunger och någon ackompanjerar, utan att det man vill få ut är precis det som man har gjort på skivan. Mm. Men är det inte ändå en skillnad att göra en skiva och ett tv-program? Man kan ju se det som två olika konstarter också. Ja, det är riktigt. Och göra en bearbetning för ett tv-program, ett bildmedium som ju har andra bitar som inte finns i grammofonen. Det är klart att man kan göra det, men jag menar, i vår synpunkt så vill vi ju hellre presentera det som vi gillar och som låter bäst. Mm. Men den förra låten var ju då som det skulle vara så att säga. Mm. Ja, precis. Den första var live där vi gjorde, men den andra gjorde vi på lite grann där. Playback då? Det här var alltså inte playback, det var singback. Det innebär alltså att Anders och Karin sjöng när musiken var inspelad. Är playback, kan man inte säga att det är ett sätt att lura tittare? Finns det något program som blir motiverat att göra playback i, så är det här. Vad är klockan? Sjunga den här. Exakt. Ja, jag menar lite principiellt ändå. Vad är artisteri i en playback? Ja, men tänk så här istället, att det här som har börjat med videos, va, på poplåtar, det är, man presenterar, man får bara se de som faktiskt har gjort det, va, men man får höra den grejen som är deras produkt. Men videon kan så att säga vara bildsatt också, så att det finns ett bildmoment i den. Ja visst, men jag menar, det är dit jag vill komma, det är ett eget medium. Men det är också så, det kan man säga, att om man har bakgrunden färdig, man har en tape med det, så kan jag säga att det är ganska få människor som vågar ställa sig upp och sjunga till att börja med på morgonen. Det är en sak, men överhuvudtaget, va? Det är många artister som föredrar säkerheten att slippa utsätta sig för nervositet, så vet att det kommer att låta bra ändå och jag kommer att se fin ut. Men ska jag sjunga på riktigt så att säga, så kommer det in ett helt annat moment. Men vi säger nej till playback. Det blir bättre, jag tycker det är bättre om man sjunger när man ska, men det är inte alla som kan det. Det är roligare också. Det är väldigt få. Men jag märker lite grann också att de mest etablerade artisterna har lättare för att sjunga live än de yngre som kräver oftast playback. Mm. Jag var med en gång på ett ungdomsklubb länge sedan. Det kom in en, de skulle sjunga Fat Man med Brown på den playback. Och började, så la de på Yesterdays istället. Åh, vad fint! Olof, du skulle ju ha en liten bandspelare med talkback. Och bara i samband med att du håller politiska tal, att ha färdigt intalade tal. Ja, men är det inte det han har? Men det ser du. Men det är visserligen sant. Men ändå, det är själva anspänningen som är roliga. Att stå och fejka, det vore ju hopplöst. Mm. Nervositeten, anspänningen, kontakten med publiken, det gör ju 5%. Ja. Mm. Men det kräver att man är säker som Anders och Karin, och det är inte alla som är det. Mm. Tack för att ni kom allihopa. Ha en trevlig helg. God morgon. Ha det bra. Lycka till med Chess. Tack. Hej. Ses nästa lördag. Hej då. We'll be right back.